Hallå, hallå och välkomna till Kungens akvarium med Fredagsklippet. Denna vecka tänkte vi köra en kampanj om helgen där det är 15% på alla Malawi, Tanganyika och Victoria-cyklider i hela butiken. Fredag, lördag, söndag gäller kampanjen. Vi har även investerat lite i ljud som ni ser här, så ni får gärna säga om det blir bättre eller sämre. Med det sagt dyker vi ner här. Här har vi Alorikara, Stua Granti. Varianten kallas för Red Flush. De är ungefär någonstans i medelstorlek och de ska upp till 14 cm. Men vi har några hanar här som börjar färga ut riktigt fint. Och det finns som sagt ett bra gäng där om någon är intresserad av dem. Här har vi lite Cedotropheus williamsi. Kallas också för Blue Lips. Än så länge är modell mindre, då de kan gå upp till ungefär 18 cm som fullvuxna. Men det finns ganska bra gäng med dem, så det bör räcka till alla som vill ha. Här uppe har vi Alorikara Benga, eller Benga Alorikara, rättare sagt. Supergula och fina hanar, två stycken, väldigt intensiva. Finns en del honor också. Inte överdrivet många, men det bör räcka. I alla fall. Den blir också mycket mindre än de andra alorikarerna som brukar landa ungefär runt 14, men bengan blir ungefär runt 9 cm. Här nere har vi lite alorikara, strawberry peacock. Varierad storlek på dem, beroende på vad man vill ha. Här har vi bra gäng med Salusi. Då har du dominanta hanarna som är de blåa och unga hanar och honor är gula. Perfekt om man vill ha lite mix med färger i akvariet. Vi har även den andra framodlade varianten här nere som kallas för Salusi Coral Red. Där du har den mer orangeare färgen på unghanar och honor och lite mer kromat blå nästan på hanarna. Superläcker tycker jag. Här har vi Alorikara, varianten kallas för Red Dragon. Och även där så är det lite varierad storlek. Finns både lite mindre för de som föredrar det och de som är lite större. Vi har även ett bra gäng med lite Kytokara Mori. Ursäkta mig där. Alltså de som kallas för blå delfincyklider. Hanarna får oftast en lite orangeare puckel, ni ser tendenserna där. Går uppåt ungefär 20 cm. Väldigt, väldigt, väldigt vacker blåfärg. Vi har även lite frontossa. Detta är då den framodlade röda varianten. Och vi har ganska bra gäng med dem. De blir en aning större, de landar ungefär runt 40 cm som fullvuxna. Så man får väl säga att de är modell mindre för tillfället. Lite Alorikara Mduka. Superfina hanar. Ganska jämnt i paren med hanar och honor. Så det finns så att det räcker. Nu ändå håller på att gå igenom lite alorikarer. Så har vi Alorikara Stua Granti, där det är Chilumba Alorikara. Jättefin hane. Lite Yellowbelly Albert. Ska komma in mer, för tillfället är det lite snålt på dem, men det finns några kvar. Vi har även fåtalet rostcyklider kvar, även de ska vi få in mera av. Tveksamt om jag hinner få in det till helgen dock, men det kommer. Här har vi Neolamprologus cylindricus. Kallas också för cylindercyklid. Det är en Tanganyika-cyklid som landar ungefär runt 11 cm. Vi har ganska bra antal av dem. Lite speciella med sitt avlånga utseende. Superfina.
Vi har även tagit in Ancestrus Super Red. Än så länge är de ganska små, men det finns inne för de som vill ha. Även lite dvärgkompressiceps. De landar ungefär runt 6 cm och de har färgat ut och är jättefina verkligen. Det finns en bra grupp här och de är verkligen superfina. Lite citronancistrus. Här har vi L134. Simmar här. Vi har också L018 som simmar. Jag vet inte om man kan se han sitter under filtret där. Jag tror inte man ser han så bra. Jag ska försöka lägga ut bilder på han på Facebook och Instagram där istället. Vi ska ha några stycken av dem. Och L018 är ju den man kallar för Golden Nugget då. Lite hemikromis exhull. Turkansjöns juvelcyklid kallas den också för. Blir jätteintensivt röda med lite blåglittrande ryggfenor, stjärtfenor och analfenor kan man så säga. Den är jättefin. Vi har ganska bra gäng av dem. Lite varierad storlek på dem som ni ser, men det finns inne för den som behöver. Detsamma gäller för L173B. Det har vi ett väldigt, väldigt bra gäng om någon är intresserad av dem. Kompletta akvariumpaket. Upp till 105 liter med bänk finns inne. Sexkantiga, diamantkar, shrimpset, pumpar, bakgrunder, bottensubstrat. Allt finns inne. Ursäkta mig. Här har vi Metraclima Lombardo. Blir ungefär runt 11 cm. I det här fallet så är det hanarna som blir gula medan honorna är blåa. Superfina, jättefin färgkombo. Och vi har jättemånga av dem. Så det finns så att det räcker så att säga. Även ett bra gäng med lite Venustus. Aloricara, Maulana. Ganska bra fördelat mellan honor och hanar. Får lite blåare färg med lite gul detalj på mitten och bakom huvudet kan man säga. Som ni ser, hanarna medan honorna är då klassisk Aloricara-utseende. Då har vi Aloricara Ureka. Väldigt bra storlek, väldigt fin färg. Ja, ursäkta för det, det var timern som kickade igång och släckte alla karen där. Hur som helst, vi kör vidare. Här har vi lite Pseudotropheus eller Negators Chevere. Vi tittar om jag uttalar det rätt. I alla fall, här ser ni superfina hanar. Blir lite mörkare med blåa detaljer och även gul på fenorna. Vi har ett väldigt, väldigt bra gäng med dem. Landar ungefär runt 10 cm. Mangano, inte supermånga med dem, men det bör räcka till de som är intresserade. Även de ska vi fylla på. Kommer antagligen under nästa vecka den leveransen skulle jag tro. Sokoloffi. Både honor och hanar förblir samma färg. De är ljusblåa. Väldigt, väldigt fin blå. Lavagrottor. Mörkare, svarta, bruna finns inne. Stenar, skifferstenar, kalkstenar. Allting finns inne. Levande foder. Blackworms, vita mygg och ramshonsnäckor. En stycke för 25, fem stycke för 99. Samt frysfoder är också påfyllt. Foder finns så det räcker, det är påfyllt. Värmare, preparat, filter. Allting är påfyllt och finns inne i butiken. Här
Här har vi lite räkor. Här har vi Cardinas Red Fancy Tiger och Black Fancy Tiger. Här har vi lite sötvattensmusslor. Fick även in ännu flera nu under veckan. Här har vi lite brotiga Herculea. Det är snäckorna. Så har vi lite Cardina Red Ruby och Cardina Red Wine som simmar här. Lite Galaxy Mix. Och som vanligt så finns det mycket, mycket mer. Det är fullt med räkor. Lite diskusar. Diverse. Vi har även tagit in ytterligare mer diskusar. Till exempel Yellow Melon, Red Melon, Blue Turquoise. Så diskuskaren är påfyllda med massor av olika. Vi har även lite större Black Ghost. Man kan se dem från kanten här. Om någon är intresserad. Lite papegojseklider. Ganska bra storlek på dem. Dela kar tillsammans med lite elefantnosfiskar. Gömmer sig inne bland växterna där. Tror man kan se dem lite. Än så länge är de ungefär modell medium. Elefantnosfiskarna. De ska gå upp på ungefär 35 cm som fullvuxna. Men det är superfräckt om man vill ha något unikt i karet. Karet här nedanför har vi lite Veja Fenestrata. Än så länge även den modell mindre då den ska bli ganska stor. Den landar ungefär runt 35 cm. Dela kar tillsammans med lite jaguarcyklider. Samt lite parrakärna obskura. Ser de ligger där och gömmer sig i sin grotta. Lite bosmani, regnbågsfiskar. Fullt av dem. Dela kar tillsammans med lite nyckelhålscyklider. Här uppe har vi Paratroplus med Narambo. Än så länge är de lite mindre. De börjar färga här nu när de kommer upp i storleken och ser att vissa börjar lite smått att färga ut. De ska upp till ungefär 28 cm. Det är lite ovanligare cyklid. Man hittar dem i en sjö borta vid Madagaskar där, så det är lite rolig fisk att ha. Kutubu, regnbåge. Superfina med kristallblå färg. Blir ungefär 12 cm. Stimfisk, jättefin, jättebra i färgerna. Här har vi lite Guina Cara, Spenosona. Blir inte lika stor, den landar ungefär runt 12 cm, så det är ganska behaglig storlek. Finns ett bra gäng av dem. Här har vi lite Mascaheros, Argenteus. Handelsnamnet är Silverveja. Än så länge, modell mindre. Kan gå upp mot ungefär 27 cm som fullvuxna. Det har gått åt några styckna, men det finns fortfarande så pass många kvar så det bör räcka till de som är intresserade. I alla fall. Det var allt för denna vecka. Glöm inte att det är 15% nu fredag, lördag, söndag. Så hoppas jag att vi ses.